Vi tittar lite på funktioner och tänker oss först bara prata om några begrepp. Det här visar en funktion som är grafisk. Vi säger att det här är en funktion som vi kan skriva som f av x är lika med x i kvadrat. Alltså för varje x-värde vi stoppar in så får vi ut ett funktionsvärde. X-värdet 2 här exempelvis går upp. Då blir det 2 i kvadrat, man stoppar in 2 på x:s plats och vi får då ut funktionsvärdet 4. Så det här är grafisk presentation av funktionen f av x som är x lika med x kvadrat. Ofta pratar man om en funktions definitionsmängd. Och definitionsmängd det är vilka x man kan stoppa in i funktionen. I det här fallet så ser vi att den här funktionen finns bara från vi säger att x är lika med 1 till att x är lika med 3 som beskriver någonting som man bara kan stoppa in de x-värdena där. Det betyder att den här funktionens definitionsmängd är när x är mellan 1 till att x är 3. Några andra värden kan vi inte stoppa in i den här funktionen. Ja, det går, men vi har begränsat oss till det här området här i det här fallet. Så det är definitionsmängd. Sedan pratar man ofta om värdemängd också. Och det är då, stoppar vi in ett x i vår funktion, ja då får vi ut ett funktionsvärde. Och det vi får ut ur funktionen, det kan vi läsa av på y-axeln. Så vi ser att vilka värden kunde vi stoppa in? Jo, vi kunde stoppa in från x lika med 1. Och vilket värde får vi då på vår funktion? Jo, vi får stoppa in 1. Då blir 1 gånger 1 som blir 1. Så vi ser här är 1 på y-axeln. Och om vi då stoppar in vårt högsta värde i funktionen, så vad får vi då för värde? Jo, vi ser då att vi får 9 för att 3 i kvadrat är 9. 3 gånger 3 är 9. Så det här är då våran värdemängd. Värdemängd. Är då att funktionen är mellan 1 till 9. För att fortsätta titta lite på funktionsbegrepp så ibland så hör man talas om någonting som kallas för kontinuerlig funktion och diskreta funktioner. Och med kontinuerlig funktion, det är de vi oftast har arbetat med hittills. Och en kontinuerlig funktion säger vi att det här är funktionen x i kvadrat. Oj, det här vart ju helt tok. Funktionen heter x och vi säger att den är x i kvadrat och det finns inom intervallet 1 till 3. Här emellan ser vi att funktionen är kontinuerlig, alltså man kan dra med en penna på det här sättet utan att lyfta pennan från pappret. Då ser vi att den här funktionen är kontinuerlig, säger man. Ibland så finns det funktioner som kan se ut på det här sättet. Jag tar inget direkt exempel på det just nu. Jag vill bara att ni ska ha sett begreppet diskret och kontinuerlig funktion. Den här funktionen kanske heter g av x. Och vi ser att funktionen här har värdet 2 från x som är 0 till 2. Och sen efter det, så efter 2, ja då hoppar den upp till att få värdet 3 emellan när x är 2 till 4. Och om man måste lyfta pennan så är det en funktion. Så kallas den för en diskret, den hoppar kan man säga. Så det är en diskret funktion. Vi fortsätter här med funktioner. Med något exempel på att beräkna ett värde för funktioner. Och om vi fortsätter med den här funktionen som heter x i kvadrat. Och så säger vi så här, bestäm värdet. Det här betyder värdet av funktionen när x är 2. Ja,
om vi vet då att funktionen är x i kvadrat. Och det här innebär helt enkelt att man sätter in x lika med 2 i funktionen på x-position och ser vilket värde man får ut. I grafen här ser vi här. Vi går in på x lika med 2. Vilket värde får vi ut? Och ut får vi värdet 4. Och vi ser om det stämmer. F av 2 är lika med 2 i kvadrat. Så f av 2 är lika med 4. Så det stämmer. Vid x lika med 2, då ger funktionen oss värdet 4. Om vi tar det här exemplet då. Bestäm funktionen f av 3. Alltså när x är 3. Värdet för funktionen när x är 3 minus värdet för funktionen när x är 2. Vi fortsätter med samma funktion x kvadrat. Ja, den här f av 2, ja, den hade ju värdet 4. Den såg vi här borta. Vi tar f av 3 här nu då. Ja, 3 är ju här. Där är x 3. Och vad får vi ut då? Går vi hit bort så ser vi att det blir 9. Så då står det alltså 9 minus 4. F av 3 här är 9 och 2 minus F av 2 som är 4. Så vi skulle då säga att vi får värdet 5 på det. Vi räknar ut det också. Det vill säga vi sätter in 3 på x:s plats först. Det vill säga vi får, oj. Vi skriver upp alla steg. Då blir det F av 3 minus F av 2. Vi gör det här. Det blir då 3 upphöjt i 2, för det var x kvadrat, minus 2 upphöjt i 2. Och där ser vi att vi får 9. Och här får vi minus 4 som är lika med 5. Vi tar ett sista exempel här och vi säger här att vi har en funktion som heter g av x. G är en funktion av x. Den är x i kvadrat minus 3. Och det vi ska göra är att vi ska bestämma g när x är a minus 2. Okej, vi gör detta på den här funktionen. G av, vi byter ut x till a minus 2. Vi byter ut så att vi får a minus 2 på alla platser där x står. Det vill säga vi får a minus 2 i kvadrat minus 3. Så vi räknar ut det, eller vi förenklar det om vi säger så, utvecklar parentesen. Vad står det här då? Ja, det blir a i kvadrat och sen blir det 2 gånger a gånger minus 2 som är minus 4a. Och så blir det minus 2 i kvadrat som är plus 4. Och då har vi tagit parentesen. Då tar vi minus 3. Vi kan förenkla det här lite till. Det blir a i kvadrat är kvar. Minus 4a. 4 minus 3 är 1. Så då blir det plus 1 kvar. Så det här är då funktionsvärdet för g av a minus 2.